Hörrni, på tal om det jag pratade om igår, vet ni vad som har hänt i Spanien nu? Ett gäng poliser och militärer har stämt Spaniens största hbtq-förbund. Anledningen? Transfobi. Det pågår alltså ett storbråk mellan det spanska hbtq-förbundet och det nystartade förbundet Icke Normativ Trans, TNN, som består av cirka 200 manliga poliser och militärer som har ändrat sitt juridiska kön till kvinna trots att de fortsatt är, beter sig och ser ut som helt vanliga män. Ja, de trollar ju såklart. Men jag tycker att det är ett jättebra sätt för att påvisa hur absurt det är att vem som helst bara kan gå och byta sitt juridiska kön hipp som -app. Ni vet, det som är på väg att bli ny lag här i Sverige och nu stämmer de här parterna varandra via landets riksåklagare. Så HBTQ-föreningen stämmer männen för juridiska bedrägerier och att de, citat, passerar som trans på ett groteskt sätt, medan TNN, alltså de här männen i militären och polisen, stämmer HBTQ-föreningen för transexkluderande hat, som de menar beror på att HBT-föreningen är feminister och därför exkluderande av den här nya transverkligheten. Ja, ni hör ju. Och det här är som sagt ett sätt för de här männen inom militären och polisen att kritisera och ifrågasätta translagen som redan finns på plats i Spanien. Och det förstår även hbtq-föreningen. Men woke-maffian i Spanien är såklart jättearga över det här, men vill inte se sin egen del i det. Det är ju de själva som har drivit fram att vem som helst ska kunna byta sitt registrerade kön, hur som helst enligt lag. Och om de nu verkligen tycker att alla ska få välja sitt juridiska kön själva, oavsett vad, så har de ju nu fått precis som de vill. Vad säger ni? Ni svenska män kanske också borde passa på att byta ert juridiska kön sen när vi har den här lagen i Sverige, för att få åtnjuta kvinnors rättigheter och kvotering? Vad är det de brukar kalla det nu igen? Civil olydnad?